Får du buta själv. Är du säker på det där nu då, Marcus? Ja. Är du säker på det där? Känns det bra? Det känns jättebra. Kan du se Thomas om han kommer i land där borta? Det finns en iskant. Större delen. Den där tror jag går sönder, men jag är ju pessimist och du är optimist. Jag har ju aldrig filmat ett plurr, så att nu är det väl dags. Håller på att filma? Ja, det är så tror jag väl. Det här är mycket stabilt. Fortsätt, Marcus. Nu kommer du in på andra sidan sen. Nu tycker jag att ni håller på att hetsa. Vet du vad?